fru talman. Det är förinspelade sånger. Så det finns en sångbank i det här också. Som jag tänkte ta ett exempel. Så jag kan sätta mig bakom scenen. Bara lura dem och säga att och låtsas som att jag spelar. Ja, det är fantastiskt. Jag kan visa en är det olika låtar det då alltså? Ja, kan man byta låtar. Här tar vi... Take me home, country road. Den vet du vilken det är, va? Mm. Då finns, kan man välja här vilken låt man vill. Vad finns det mer för någonting? Det finns något mer som är så här känd. Du får se när du känner igen. Nej, det spelar ingen roll. Jag var nyfiken. Och det lägger du inte som Fast Edit heter det, va? Och så rätt. Är det Fast Edit? Nej, Auda City. Jaha, Fast Edit använder vi. Nu har vi Digas. Eller vi sånt här, men jag har Digas hemma. Tack. Ja. Och det är surround. Och så kan man ju ställa in olika. Men du kan, så kan man ju få sån här... Nu ska vi se var fan ligger den någonstans. Den ligger nog här någonstans. Här. Du känner igen den, va? Ja, eller så känner jag den. Ja. Svara kan jag.